Vill du ha lite kaffe eller? Jag tar det sen. Till vatten och öl. Vad jagar du åt oss då? Då har du några hisult. Men det kan vi slänga i skogen för det äter pippierna. Skal så att det inte får vi slänga dem. En grej för att få dem att glömma och bara gruppa så som de har gjort sig ner är att vi går hela tiden. Mm. Så följer de med liksom på, det är naturligare för dem att man rör på sig. Ja. Kolla, vad skiter hon i jämfört med alla i rumpen. Hon är kulfatt. Förstår inte det. Nej, det är obegripligt.